Kan vi blanda drycken nu, min vän? Har du allt? Ska vi gå? Ja visst, men inte riktigt den. För fru Paloma hon pratar så. Var ska ni två gå? Ni får inte förbegå. Allt är som ni kan behöva. Högsta kvalitet. Se! Bra produkter, färska frukter. Kom och smaka, välj och vraka. Grejer ni behöver. Men det kostar lite klöver. Jag har barnskor, firre så stor. Stora ostar, något mot hostan. Här finns mycket grejer. För både killar och för tjejer. Nytt rekord år från år. Bästa affären i Avalor. Så fort ni slår upp vår dörr. Ser ni något ni ej sett för? Här finns något i varje vrå. Min affär kan ingen slå. Min affär kan ingen slå. Ja, så är det nog. Men vi måste verkligen gå nu, Matteo. Tack och hej, vi måste gå nu. Får vi betala? Sluta mala. Visa lite nåd nu. Kommer palatset att betala?